Jag sitter här med Emil Eriksson och Daniel Shamkalov. Välkomna till det första landslagsmötet 2019. Tack. Berätta lite, var kommer ni ifrån? Jag heter Emil Eriksson då. Jag kommer från Västerås Fire Club. Jag är 18 år, fyller 19 snart och kör i viktklassen 56,7. Daniel Shamkalov, samma Västerås Fire Club, 65,8 fjärde vikt. Den nya truppen, är du taggad Daniel? Mm. Hur känns det? Det känns skitkul, jättetaggad. Ända sedan jag började med oss, liksom, landslagsplats har alltid varit så här, siktet, målet. Nu är den uppnådd, nu ska man göra vad man kan med det. Dags att prestera. Hur länge har du tränat? 3,5 år typ. Så jag har haft skadeperioder här och där, men 3,5 år typ. 3,5 år. Kul. Och du har med lite längre? Ja. När blev du antagen till landslaget? Jag var ju som försöksperson till att tävla VM, junior-VM. Så jag fick bara hoppa in i landslaget då, lite på en räkmacka kanske, i november. Sen deltog jag i SM, jag kom två och sen nu är jag landslagsplats igen då. Då så. Och nästa sak i pipelinen är EM i Rom. Där ni ska åka iväg och tävla. Hur känns det? Hur känns formen? Det är ett tag kvar, men man brukar direkt, ganska snabbt kunna ha en rätt bra känsla. Är ni redo? Mm. Vi har en PT, vi har samma PT. Mm. Han har ritat upp träningsschema. Patrik då? Ja, Sport Performance Center. Shoutout. Han är, det är lite hat-älskar honom, för han är riktigt dryg med sina pass, särskilt vad gäller konditionen. Mm. Slakta pass, liksom, det är lättare att hoppa av en bro än att köra igenom dem. Det lönar sig i längden, man får en oslagbar kondition. Så det är den jag fokuserar på. Mm. Eftersom konditionen är det som kommer ge bäst. Du kör en liten Ferguson där, konditionen till ett vapen. Relentless pressure. Ja, det är du känd för. Ja, nej men samma här, jag känner mig faktiskt ganska bra i form. Jag försöker matcha så mycket som möjligt nu inför EM. Och thai-boxningsmatcher, MMA-matcher. Ska nöta brottning också nu. Blandar så det blir mitt nästa steg. Brottning, ja du föredrar och har det stående. Ja, kör du också föredrar och stående? Stand and bang. Bra tider. Du ska ju dessutom gå match på Excellence-galan vi har här i maj. Hur tänker du det? Linköpings första proffsgala. Ja, jättekul. Jättetaggad och det är jättekul att jag har fått det erbjudandet. Jag steppar upp en viktklass nu. Bara för att få en match helt enkelt. För det är svårt som tjejer att få en match. Mm. Jag har en motståndare i 56,7. Så jag steppar upp nu. Blir jättekul, spännande. Se vart man ligger liksom. Ska försöka hålla mig till min gameplan. Okay. Vad gjorde ni i förmiddag, första passet? BJJ. Lätt rull, inte speciellt, bara liksom flow. Det gick bra, man började svettas. Men man märker också hur, alltså BJJ, personligen BJJ inte liksom för mig, jag är mycket snarare defensiv på marken. Får det läge så slår det heller, även på marken. Och att passera gar och göra det där köret, det skippar jag helst. Och när man har inget val än att passera en gard, då blir det lite jobbigt. Ja, vi snackar mycket om den ryska attacken. Jag hörde att vi skulle ha ett helt pass bara för att försvara den ryska attacken. Mm. Och, vi såg ju Ryssland förra året när de fick med sin första VM. Plockade 12 medaljer. Mestadels på grund av sin brottning. Vad har ni för känslor för den ryska attacken, i brist på bättre? Jag är inte så rädd för den faktiskt, när det kommer till den kvinnliga sidan av MMA. Men jag vet att männen då kanske borde tänka på det. Jag kommer göra allt som krävs för att försöka försvara mig mot brottningen bara. Det är det jag ska nöta nu. Och behöver vi komma till marken, då gör vi det, men så kommer jag ta mig upp där snabbt. Ursprungligen är jag också från Dagestan, från Ryssland. Så liksom, det är mitt eget folk som jag ska slåss. Du har den byggda björnstyrkan. Dels det, men jag vill också jag vill visa att jag mäter upp med dem, att jag kan bättre än dem, att jag tar dem. Jag ska bring it on, säger de på deras attack. Jag ska få smaka på lite svensk stål.